Tjena alla Mugambos. Vad fan gör jag? Tjena alla Mugambos och välkomna till Mugambo Studios. Det var ett tag sedan, det var det. Men nu är jag back, redo. Stronger than ever. Ready to do this. Och det är dags att göra lite videos. Så dagens video. Några kompisar har frågat mig och sagt att jag ska reakta åt det här. Reakta, tycker om det ordet. Så jag tänkte göra det. Det är K-pop heter det. Jag har sett en video. Men jag har sett antagligen andra men jag kommer inte ihåg. Men jag har sett en video och då vart jag chockad. Så låt oss kolla. Jag tycker fan det är snygg med shades och så. Det här är mina summerburst shades. De gick sönder men så fixade jag det. Jag vet inte hur men jag gjorde det. Ja. Låt oss gå vidare. Så det första är PCE. Ni vet han. Gangstein. No. Ja, jag kan inte sjunga ens det. Så låt oss börja. Jag älskar den musiken. Det är han från Final Nice shit. I love it. Det var inte dåligt, men han har sett för nog, så låt oss ta nästa video istället. Det var det här jag menar, alltså Asian people är fan bra på att dansa. Jag tycker om ormar då, om ni inte visste det. Det är min favoritdjur. Det är fett cool då. Hey, bra sick. Damn. Not bad. Hey, I'm singing from English also. Kan vi bara ta en ögonblick på hur bra de är på stans, alltså hur bra de är synkade. En minut, tack. Okej, en minut orkar jag inte. Men fucking förlåt för jag svär. Nej, nu vill jag se lite mer andra. Fan, de där var bra, det var. Hey, kolla, jag behöver få lite hår, fan. Okej. Det här vet ingen av mina vänner, eller ingen vet. Men I got something for Asian girl. Alltså, de är. Ja, nu går vi vidare. Det var lite såhär babyface-gulligt. Alltså, jag menar tjejerna.
Må skit med fasta toaletten. Ja. Varför? Ej, han läser manga. Bror, I got you. Okej, kan vi ta lite snabbt? En ställer toaletten, en sitter och läser manga och den andra inlåst i skåp och lyssnar musik. What the fuck? You know, Haitians. Damn. Jag ser inte på det. Hakuna Matata. Jag svär, Hakuna Matata. Bro, nigga, you don't watch another guy's dick. Just stop. Don't watch his dick. That nigga just watch his ding dong. Det gör man inte. Don't ever look at another guy's ding dong while he's standing out to the door. Hey, don't tvätt. Först kollar han på hans ding dong och sen tvättar han inte sig. Vad är det här? Han är fett cool. Jag älskar det här. Varför ska du med skolan? Hej, vad gör du? Låt henne vara. Hej, vad gör du? Du har lätt mig. Jag spöar fan. Hej, man gör det inte mot en tjej. Ja, han är klart bra för rappan. Oh, bad boy. Nigga, man greppar inte tag i en tjejs hand så där rud, okej? Okay? Man tar båda. Jag ska. Nej, man gör inte sådär. Ta det från mig, doktor. Nega, man tvingar ut en tjej. Jag kokar. Svär. Ah, han var wingman. För fan du, vad kan inte bli wingman och sådär med oss. Hey, flower shit. Oh. Okej, varför är alla sjunger för den här? Var inte den där killen? Ah, okej. Han wingmanar, men sen tog han hans gari. Bro, that's low. That's too low. Oh. Hey, basketball. That nigga said nigga. Eller så hörde jag inte rätt. Vi går tillbaka. This nigga said nigga. Jag svävar, jag vet var du bor. Du har tur att du är genetic relation. Jag får inte ganska lång manga.
fett på sina dator. Nämen. That was interesting. Oh, jävlar, just det vart. Och det var kul. Det var jävligt kul. Fan, vem visste att K-pop var så jävla bra? Alltså, grejen är att jag har sett en video innan, så därför är jag inte lika hype. Men ni skulle sett min första video som jag kollade. Fuck vad hype var. Alltså, fucking bra de här. Det är bra, vet du, filmning och det är bra dansning. Och det är Asians. I like Asians. För de är sköna. Inte för att jag träffar. Jo, Yuffie. Ja, Yuffie är i alla fall. Ja, han är skön. Så jag tycker ju alla andra känns ju sköna. Nej, ja. Det var kul. Om ni vill att jag ska göra en till sån här, så kommentera där nere och tips på vilka. Eller vilken band eller vilka. Så gör jag det. Och sen får ni se en vlogg. Jag tänker när. Inte imorgon då. Men I'm too tired. Jag har sommar och gör ingenting. Jag tycker för att jag är fett trött. Ja, men i helgen. Och sen ska jag göra kod-video också. Som, för det var en som kommenterade på förra videon. Att jag skulle göra det, så vilket jag ska göra. Så till dess så får ni ha det bra. Och kom ihåg att kommentera. Och följa min Insta. Och min Snapchat. Så missar ni aldrig videos. Så får ni ha det bra. Till dess, kom ihåg att alla kan skälla till och med.